Hej och välkommen till Blåljus Östergötland. Så har det hänt igen. En ensam kvinna har blivit överfallen och utsatt för ett våldtäktsförsök. Den här gången på Vallavägen här i Linköping. Bara ett stenkast från den förra brottsplatsen. Och nu behöver polisen din hjälp för att få stopp på den här gärningsmannen. Det är natten till fredag den 2 november och klockan är runt 3. Kvinnan som är på väg hem ska just öppna sin port när hon utan förvarning blir överfallen av en okänd gärningsman som dyker upp bakom henne. Mannen håller fast sitt offer, tafsar på henne och trycker upp henne mot väggen. Men när en cyklist åker förbi avbryter han våldtäktsförsöket och springer därifrån. Signalementet på gärningsmannen är vagt. Det enda polisen kan säga i nuläget är att den misstänkte har en lång rock eller en jacka med luva. Vi kom dit med polishundar och började spåra. Och någonstans neråt centrum så försvann spåret då. Fredagens överfall har stora likheter med det som inträffade på Klarbergsgatan i Valla, bara några hundra meter bort, en knapp månad tidigare. Även då skrämdes gärningsmannen iväg eftersom offret lyckades slå till honom i ansiktet med ett tungt cykellås. Nu behöver polisen få in tips för att få stopp på gärningsmannen. Framförallt så vill vi komma i kontakt med den här cyklisten. Det kan ju vara så enkelt att den här personen, om den han eller hon, inte har hört någonting. Men vi hoppas ju att den här personen har sett något och kan ge sig till känna. Men inte bara cyklisten, utan den här kvinnan har ju skrikit väldigt, väldigt högt väldigt länge. Så att det kan ju vara att någon har tittat ut genom ett fönster eller bara funderat vad det är som händer. Och då kan man se någonting som är väldigt viktigt i våran utredning. Så även om man inte tror att det man har sett är viktigt så ska man ringa till polisen på 114 14. Någon gång på natten mot tisdag den 30 oktober drabbas biluthyrningsfirman Mabi på Tornby i Linköping av ett inbrott. Tjuvarna klipper upp ett staket som leder in på bakgården där bildäck förvaras i stora containrar. Med någon form av såg har gärningsmännen sedan fått upp en låsanordning och sedan tagit sig in i containern. Väl där inne skäl de nya däck till ett sammanlagt värde av 100 000 kronor. Spår i gräsmattan visar att gärningsmännen har backat in med ett fordon som man sedan lastat över tjuvgodset på. Polisen har säkrat vissa spår efter inbrottet men behöver fler tips för att komma vidare i utredningen. Vet du något om däckstölden på Gottorpsgatan på Tornby i Linköping natten mot tisdag den 30 oktober? Ring polisen på 114 14. Vanligtvis när man ser polisbilar i personbilsform så ser det ut just så här. Det är Volvo, det är Volvo, det är Volvo, kanske en och annan Saab, men eftersom Saab har haft det minst sagt svajigt de senaste åren så ser det nu ut så här på polismyndigheten i Östergötland. Man har valt att testa en helt ny Passat Alltrack. Testvagnen är en bensinare på 2 liter som lovar 211 hästkrafter. Den finns även som diesel och levererar då 170 hästar. Östgötapolisen kör givetvis automatlåda och testpassaten har en 6-stegad DSG-variant som ska växla extra smidigt. Alltrack betyder att den har fyrhjulsdrift från svenska Haldex, bra för sliriga vintervägar. Extra hög markfrigång, precis som på Volvos XC70. Blinkfyren på taket är en mer slimmad variant än de vi normalt ser. Allt för att få ner luftmotståndet och bränsleförbrukningen. I normalfallet ska bilen dra 0,86 per mil, men det är mycket tveksamt om polispassaten någonsin kommer ner i de nivåerna på grund av all tung extrautrustning och den tuffa körningen som väntar. Och så var det där med priset. Ja, Passaten är billigare än en Volvo XC70 med samma utrustning. Och det är säkert ett argument som fordonsansvarige på polismyndigheten inte kan bortse ifrån då det handlar om skattepengar.
Under 2 veckor ska Alltracken hårdtesta som radiobil av Östgötapolisen. Hittills har det på plussidan kommit in synpunkter på att det är bra plats i baksätet och bra öppning på bakdörrarna för smidig i- och urlastning. På minussidan finns noteringar om trånga framsäten då poliser bär massor utrustning i bältet. Inom en mycket snar framtid så tas beslutet om polismyndigheten ska köpa in ett par Passater för radiobilsbruk eller om det ska fram nya testbilar av andra spännande märken. Italienska polisen till exempel kör Lamborghini. Ja, det var allt vi hade att bjuda på för den här veckan, men du får gärna dela med dig av dina tips och idéer och åsikter på vad vi kanske ska ta upp i Blåljus i kommande program. Gå in på vår Facebook-sida och gilla oss där. Ha det så bra tills vi hörs igen. Tjena!